Det är jag som är Bartolomeus Frithiofsson. Det här är Lätt som en plätt och jag hälsar er välkommen. Idag tänkte jag att vi skulle göra något mycket komplicerat här. Och svårt som en kopp te. Då ser vi här, då använder vi oss av något som kallas, och här bryter vi för reklam, vattenkokare. Då häller man ut det gamla vattnet för det kan smaka illa. Det kan vara mycket bakterier och sånt. Man ska helst inte ta varmvatten för det kan smaka mycket illa. Då häller man upp här. Ja, nu blir det för mycket. Nu får vi göra om. Nej! Ser ni här? Ungefär så här mycket. Kanske, ja, några deciliter. Leif. Då trycker man på knappen. Uppåt. Det är ju ganska trevligt det här. Sen väntar man. Man väntar. Och väntar. Nu står